ska du här, Knut? Jag står på en kemikalieplan. Okej. Så är vi här. Juppi! Nå, vi ses. Vi ses. Nu är jag här. Bet Tiffany kan behålla. Ah! Vad skete där? Vad var det där skrej? Knud, vad lär du här? Det vet jag inte. Ska vi hoppa? Okej. Okay. Du laver en. Laver en vad? Salto. Jag kan pröva. Ja! Wow! Det var det inte. Nej, det är verkligen sejt.